Okej, nu har vi lite höst här ute på Arnö. Arnö, där har vi färgläget. Lite höst här. Börjar bli lite gult. Väldigt fint. Fin kväll. Och så har vi solen där. En liten rad där. Grejer. Väntpanelen. Prylar. Åkna. Arnö. Så. Ut över havet. And Captain Fury, I want to say hello from Sweden. You really rock. Keep up the good work. Thank you.